växer här, där kommer vi inte att jobba. Ja, det är här. David, 10 sekunder annars. När hoppar mig. Okej, Sebastian Vassan, var alla formen för tempon? Nej, det var det alltså. Så, ja, på hjembanan och så då. Ja. Det går med kort. Först löp på hjembanan? Ja. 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 Är det kallare här än nere i Europa? Ja, det var det. Kallt igen. Ja. Hinner jag köra med det. Så ska jag köra fort. Men du ska köra imorgon då? Ja, imorgon då. Då blir det belgiska förhåll då, med massa regn och kallt. Ja, men det är gud. Du liker det da, altså? Ja, det er bra. Og hvordan går det i dag? Nei, jeg kjører på vanlig sykkel, så altså, det er ikke sånn stor påhåpning. Jeg får den blåst ut litt. Så det betyr at du skal ta en liten treningsstudent på da? Ja, ja.